Hej och välkommen till One Your Game med mig Skägget. Vargen är där och där har vi Paris. Vi hittade ett robust, vad heter det, Twilight Oak Tree i Twilight Forest och byggde, men insåg att det här stället ville du inte ha det på. Så att vi gick med på en liten kompromiss att flytta det sen till närmare oss. Och vi kan inte bara plocka ner det, utan våran teknik är att fylla det med TNT och se vad som händer. Vargen har tillåtelse i sin lilla reinforced glassbur att, att spränga den. Vi har alltså fyllt den hela vägen och så har vi tagit red wire på en stone mitt, så att det kommer nog bli en server break, tror jag. Ja, det är risk att servern kommer dra nu. Men nu tänker jag sätta ner min lilla plunger här. Ja, du får leda. Jag filmar. Ja. Ja, jag kör väl som så att blowing up a big tree in 5, 4, 3. Du blir här inne. 1. Oh, crap. Oh, shit. Okej, nu börjar det. Oj, alltså på min, då ser man bara ett litet puff. Åh oh, nej, det flög dynamit åt alla håll! Oj! Jag måste nog gå ner. Och tog kullenvägen! På min såg man tyvärr inte så jäkla mycket. Man såg att det överlevde lite TNT. Och nu blinkar det mycket på min skärm, kan jag säga. Oj, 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 oj. Kullen försvann. Delar av trädet och dynamiten är alltså kvar där uppe. Ja. Du måste ha stängt bort ha det där redstone wire på mitten så att det inte kommer ner upp eller någonting. Nu kan det vara bra att springa härifrån. Oh, där dog servern. För mig. Ja, för dig, ja. Ja, vi är kvar. Satt du på gång en explosion innan det där hände, eller? Ja, det där var ju hur vackert som helst i alla fall. Ja, det var fint. Fint. Vad tog trädet vägen? Under dig. Ja, under dig. Men alltså, det, när jag tittade nyss, då var det mycket mer träd kvar. Ja, det är väl fortfarande ett beslut av servern. Ska vi behålla lite av trädet eller inte? Ja, det var ju en episkt vacker explosion från min synvinkel, kan jag säga. Ja, jag tror jag kanske hade på lite för mycket fancy pants grafik. Så man såg att det var så här, lite så här puffar, och så såg man liksom hur allting bara försvann. Ja, här såg du, det puffade lite i botten först. Eller jag såg ju hur det sprakade om dynamiten. Mm. Och sen sen drog den bara som ett smatterband rätt upp. Brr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 r
färgad. Och jag ska ta och titta lite på omgivningen. Det är alltså kratrar lite här och där. Ganska långt ut faktiskt. Vilket gör att jag är glad att vi inte satt upp träd närmare min kåk. Ja, det var, alltså, jag har ju sprängt större laddningar förut. Det här var den största jag dragit, tror jag. Men... ja, det här var det. Du hängde servern på mig. Flying is not enabled. Ja, precis. Ja, då vet jag. Det var det som hände mig också. Det är en kille som inte har jetpack på sig just nu. Flying is not enabled. Ja, precis. Jaha, ska jag försöka springa av den andra delen då? Vad ska du spränga? Spränga den andra också? Ja, men det finns ju en mittbit här. Eller har den försvunnit på er men inte på min? Alltså... Mitt i finns det ingenting. Då är det bara jag som ser den här. Ja, du står på den, ser jag, men... Jag kan flyga dit och se om jag kan landa på den. Nope. Alltså, jag står i den. Oj, där dog min dator. Flying is not enabled. Men om man ska dra en nuk här uppe. Vad sa du? Nej, inga nukar. Inga nukar, nej. Då blir det ju kalaver. Hålla. Oj då. Shit, nu när jag loggade in. Då är hela trädet borta. Ja, jag säger det. Den tappade lite tråden där. Ja. Ja, nej, det där var skoj. Men nu ska jag gå och... tvaga min lekamer. Men alltså, kolla upp om man kommer uppifrån. Det flög dynamit rätt långt. Ja, det är upprivet ganska fint kan jag säga. Ja, och det här borta på, vad blir det? Sydöstra sidan. Det är rätt färskt, för här ligger det dirt och träbitar kvar.
Och jag tror till och med att... Ja, här borta har det landat i... och smält. Här flyger det lite saker. Ja. Så alltså, det där var faktiskt inom riskzonen för... Och du... Oh! Notera! Notera! Här drog vi laddningen. Mm. Vilket håll var hans hus åt? Jo, precis rakt ditåt. Där ja, där de flugit in i ja. Glastaket eller... Det värsta hade ju varit så om de hade gått in i träden och börjat brinna och grejer. Ja. Ja. Hur kul som helst. Ja, då hade det varit kul. Nu hade jag tänkt att flyga lite snabbt över där vi har ställt trädet på riktigt då. Ja, gör så. Ska vi se. Här är trädet i sin fulla prakt där vi bor. Den är magnifik. Mitt förslag var ju till herrarna att vi skulle kanske göra något gemensamt bygga av det här i sektioner på något sätt. Jag tror det kan bli ganska kul. Ja. Den når från botten tror jag var på 80 någonting och högst upp var 165. Så att den var rätt stor. Tänkte även blicka lite på min skördetröska. Den har jag inte visat i videon. Det är Steve Carts. Och den är söt tycker jag. Jag vet ja, den var fin faktiskt. Jag måste hålla med. Jag vet inte vad ni tycker. Kommer ni försöka bygga ut någon sån här? Sån där Steve Cart eller vad det är. Ja. Ja, men så vill jag. Åker ut med sin lilla skördetröska. Äter vete. Möms. Jag tyckte det var så häftigt att själva tröskelverket där fram var så stor. Mm. Ja, den var riktigt fin den där faktiskt. Mäktig. Så vet jag inte, jag tror inte heller att jag har visat på video min första prototyp till träfarm. Jag har redan nu märkt lite förbättringar jag ska göra och sådär. Jag slängde mest upp rälset. Det är lite ojämnt och sådär. Men det den gör är i princip att ungefär som en padda. Den har massa saplings och grejer i sig. Och sen så har den då sågblad, sawblades, som den sen tuggar i sig träd så fort den kommer. Det som jag tyckte var häftigt var att den käkade upp träden fort. Jag var förvånad. Jag tror det skulle vara en långsam process. Och ja, jag gillar den. Jag tror jag kommer. Ja, den var fin. Det var den. Och sen så just att den inte behöver mecka så mycket med maskiner, engines och sådär. Ja, det var någon som mina lösningar. Ja. VRB. Mm. Oj, det var det sprang. Ja, det. Vi får försöka övertala den att byta till något bättre mic. Indeed. Här är ju vargens lösning på träfarm. Och det är inte långt ifrån den lösningen jag hade faktiskt. Men i en annan version. Ja, min trädfarm är inte helt optimalt uppsatt ska jag säga. Men vetefarmarna ser bättre ut. De har jag lyckats få lite bättre styrsel på. Det är den som har väldigt mycket solpaneler på sig, eller? Nej, ja, fast solpanelerna är från en tidigare iteration. De ska bort. Om man tittar på den bortre här. Ja, den här. Du till och med. Mm. Så går den på ett trådlöst nätverk som jag satt upp med autoavstängande bensinmotorer. Ja. Så att den här sitter och tricklar på ström hela tiden och funkar väl sådär. Ja, men det är ju funkis också. Fördelen som jag har med min skördetröska är att den är mer eller mindre helt självgående. Behöver ju ingen bensin eller maskin eller någonting. Ja, just den här farmen är självgående, men som sagt, jag behöver ju förse den med ström. Med Michael Jacksons. Precis. Så att, men det ska vara löst nu. Nu ska min anläggning här nere i källaren, den ska vara självgående nu. Mm. Vi kan ta oss en liten
Sväng om även ner i din lilla källarvåning här och se hur det ser ut. Där var en liten trapp in. Oj, oj, oj. Förra avsnittet så drog vi en liten repa genom, vad heter det, Barish, och han hade ju också en här enorma skapelser till. Shit, vilken jävla tank du har av bilen. Ja, den ska alltså nu rymma 9870 hinkar med bensin. Men det är en 12-12 eller? Ja, den är 12-12. 12-12-12. Ja, det är som min, fast jag är i lava. Mm. Och jag har alltså bränt slut på 70,000 seeds. 70,000 seeds har det gått åt för att fylla den där tanken. I morse när jag var här, då var den strax under den här mätaren här, givaren. Mm. Som för övrigt nu kan du se att nu när den har vätska på sig så ger den signal. Så jag ska bygga in en nivåvakt på den där sen, som skriker när det blir för mycket, för lite. Mm. Alltså den har alltså helt iskallt ätit upp 70,000 seeds. Det trodde jag skulle ta lite längre än över en dag, kan jag säga. Men varför är vet det här för? Ja, men du har väl sett den här? Vänta, så ska jag åka och slå på min skelettfarm, så ska vi få se vad som händer med den här. Jag trodde jag hade visat den där. Nej. Ah. Är det den som där magiskt gör jättemycket vete? Ja, den är helt crazy. Är det den man ska satsa på att göra massa vete? Ja, problemet med den där är att vinsten är att den sprutar formligen ur sig vete. Mm. Men den kräver TLC hela tiden. Ja, så man måste stå och titta på den. Ja, man måste stå och titta på den och man måste... Nu låter du som Barash ungefär. Ja, jag har headsetet på mig på ett väldigt konstigt sätt. Är det bättre så? Ja. Jag har inte mikrofonen mitt framför ansiktet längre. Så. Det som är jobbigt med den där är att man måste se till jorden blir untilled. Den blir alltså vanlig dirt. Ah. Och det är lite irriterande. Men kan du inte ha någon padda som gör en tilted hela tiden eller något? Jo, jag tänkte jag skulle försöka rigga en padda som på något vis har någon slags sensor eller någonting som känner av att nu har det hänt någonting, så då måste jag mecka. Mm. För övrigt så flyger det mycket bone meal nu. Flyger den ut ur den här? Nej, då bara flyger den. Ja, precis, det kommer in. Jo, här då slår man på den här maskinen, klonk. Så kan jag slå på den andra, klonk. Så kommer det lite vete. Det är ju ganska bisarrt. Och den här produceras, så kör man den här, se att man orkar sitta här i 2 timmar och hålla ett jätteöga på den. Jag brukar ställa mig här. Och då ser jag båda de där. Och när det slutar flimra där, man kan nästan sitta och titta på Netflix eller någonting samtidigt. Då har man en ho. Så går man dit och pop. Så funkar den igen. Mm-hmm. Problemet är jag har alltså en level 5 skeleton spawner och den hinner inte trycka ut sig tillräckligt mycket bone meal ens genom en sån här malmaskin. Mm-hmm. Så jag skulle behöva en till level 5 för att hinna med och köra 2 stycken så här hela tiden. Det är rätt bizarrt alltså. Ja, och tittar man här i den här vad heter den här? Access terminal här. Så ser man hur fort de trillar in. Ja, 55, 57, 59, 61, 63, 67. Där ramlar det mycket. Nu är uppe 80, 85. Fröna går ju alltså till 90, en av de här. 95. Nu ska jag egentligen inte använda dem där längre, så jag ska stänga av den här. Så. De här maskinerna är så pass bra så jag funderar nästan på att disabla dem om jag ska sätta upp en server till. Om du högerklickar på den där så har du... Bioreaktorn eller? Ja, du har 3 stora fält. Du har en 3x3, du har några staplar och sen har du en rad under. Mm. I raden, om du lägger in en grej, som seeds till exempel,
I den vågrätta långraden? Ja, precis. Okej. Okay. Då får du ut 0,2 tror jag det är. Buckets. Mm-hmm. Per tick, per item. Mm-hmm. Men om du fyller hela den där, så att du har en potatisstack, en morotstack, en seeds och en flax seeds och lite olika saplings, då går effektiviteten upp radikalt. Okej, så att den tycker om att ha mycket i den här lodrätt eller vågrätta raden. Precis, ju mer du varierar där, desto mer får du ut per grej. Och det är därför jag har byggt den här vansinniga spiralmanicken här borta. Oj, det trillar jag nu. Den här. Jaha, okej. Okay. Basically vad den här gör då, det är att den skickar ut en redstone-signal. Men nu har jag sabbat den där så att den ska hålla tyst för att den snodde alla frön som jag ska använda sen. jo, då triggar den en signal på alla samtidigt och då tar den prylar från varje kista. Ja, ja, så att den blandar då. Ja, så vad jag ska göra det är att jag ska sätta upp en någon slags snygg setup där jag har en redstone-signal som går ut till, hur många är det där då? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kistor. Mm. Alternativt 9 stycken såna här export buffers beroende på hur jag orkar sätta upp det. Som matar en sån här bioreactor. För jag, de här många här, det var för att jag provade lite olika setups i morse. Okay. Men som sagt, alltså jag fyllde halva den här tanken på 8 timmar. Som är en bäst för övrigt. Ja, den här tanken, om jag skulle köra en bensinmotor på den här så kommer den tanken att räcka i 4500 timmar. Det jag hade tänkt göra hemma hos mig nu, det är det att jag hade tänkt ta min den här stortanken med lava. Mm. Sätta en sån här nivåreglage-grej. Fast nivåreglage-prylen, den funkar bara på de här stortankarna, eller? Ja. Alltså, du behöver inte bygga en jättestor tank. Du kan ha en smal, hög tank och sätta på den där. Nej, för jag hade tänkt i det att man skulle slippa att det hände det som hände idag. För er som inte var med, det som hände var att all vår lava i våra arbetare tankar tog slut. Och då slog all el ut och då har man inte tillgång till något. Så min tanke var egentligen att man skulle ha en backup-tank. Så att när huvudtanken tar slut så börjar den gå in istället. Mm. Och då gör du så att då har du en... Men jag skulle vilja ha det på den här jättestora tanken. Ja, men det är väl inte en sån här tank. Det är väl en sån här... Jag har en iron. Ja, iron tanks funkar inte den där på. Nej. Du för över det till en sån här tank. Det är ganska snabbt gjort. Ja, jag får byta... Du får pipa över det till en stor sån här Xycraft tank. Och sen så sätter du upp såna här nivågivare. Mm. Och en inverted krets. Som säger att när strömmen bryts då ska du gå igång. Vad blir det då? Är det en OR-krets eller är det en NOR kanske? Ja. Ja. Men så får jag nog göra. Jag får använda den stora tanken till bruket och så får jag ha de här iron tankarna som backup tankar. Mm. Ja precis, för då har du en iron tank som är full med lava. Precis. Jag har ju när två klickar in då. Ja, jag tänkte just bygga en sån här industrial klaxon som drar igång också så när man loggar in så bara boo, boo, boo. Så man vet. Fast det kan vara jobbigt. Du får inte göra en industrial, du får göra en vanlig skrikare. Ja, den andra skriker rätt högt därför. Ja, de kan skrika någon så här 200 blocks eller något så här. Ja, men det är bra för då vet alla att nu har det hänt någonting. Mycket man kan göra och höra det där jävla skriket hela tiden. Ja, men då får man åka till Nether och fixa lavan. Fixi. Nej, men det här blir ju lysande. Fick jag med lite av det också. Mm. Och som sagt, kommer du på någon bra vettig lösning på, eller om någon annan som ser det här kommer på en bra vettig lösning på hur man får den här jorden här att ticka tillbaka när den slutar fungera, så tycker jag då ska de tjoa till, skriva en kommentar på din fina film. Ja, och nu slutar jag för jag hade tänkt att sluta. Ja, jag är ledig imorgon men tänkte göra annat. Ha det bra. Adjö.